a birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat and frozen, breath hangs wide in the air. I got belly under blankets and diesel in my prayer. Weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, but the weather is the boss. Red Massey hums at sunrise, tracks through slush and clay. Spruce line holds the hillside where the saw sings half the day. Skis lean by the back door, waiting on a clear blue spell. I read the clouds like scripture, more than any manual. Weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, but the weather is the boss. Frost, flood, hail, thaw, I just dance to what I'm dealt. Oh yeah, you can tell me what I should do, but this land decides itself. Weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, out on this finished cross. Yeah, yeah, the weather is the boss. Great dawn breath, coffee in a jar, frost on the shed roof, keys in my hand. Massey 35, waiting by the birch line. Old paint fading, still starts on command. Oh yeah, red tractors in the pines, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fire. 645 by the front of the line. Red tractors in the pines. Rain dust dancing, sun breaks the fall. Black soil turning under steel and slaw. 165 homes through the low wet ground. 399 halls as the swans swing around. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fire. 645 by the front of the line. Red tractors in the pines. Oh yeah. Forest at our shoulders, fields at our feet. 4 old friends and a lifetime of weed. Red tractors in the pine, working through the finished sky.
from the valley to the right, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Red tractors in the pine. Chat keeps yapping about my life like it knows my every move, but it never stacked up birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat and frozen, breath hangs wide in the air. I got barely under blankets. Men någon kan hem det där traktorn. Man tar bort det där. Länder lavan här bara. Good morning. Ja, måste man inte ta det där, man måste ta det där hacken ut först. Sen kan man ta tryskon ut och sen börja sätta ihop. Länder lavan där bara. Vad är det för lava uppe? Det är bara det Ja. Vi kan ta den och köra in och börja ta fisk ut det där ifrån. Ja. Jag ser först om det rattnet ihop sig först. Sen kan jag köra där och ta ut det. Ska se om det ska vara i. You see, we need a steering wheel. We need a steering wheel. We can't put the other steer on the combine yet, and we're gonna move the combine now, so we need to find where the old steering wheel is. It's kind of hard to drive it without the steering wheel. I think we put it here or down there somewhere. Actually looking for steering wheel. Inte ser det nu ut som det ska vara hi sådär nopeasti katsottuna alla fall. Kai se den hyllon i hall. Probably in the other building. I det bara perushyllon där, det kan nog vara dina också på den högre hyllorna. Jag stänger den här dörren så att inga fåglarna far in här. Where do we have our little hook thing? Inte något på den höga hyllan. Jag vet inte om vi satt den i hyllan eller hängde den något. Kan vara det. Jag ser inte med en quick glance här en tittare. Så kan vi oss lyfta i bordet bort och lyfta alla de här bort, slipper man. Och nu är ju det klipparna inte vägen i alla fall på andra sidan. Men inte tror jag att det nästan var med de pallarna kan man ta lite åt sidan. Och stiga allt det här bort. Eller till andra sidan i alla fall, så man slipper ut.
kommer det där. Ska den gå i skottkärra? Ja, här ska. Ja, ledningen borta. Det här skulle kunna vara din också annars. Nästan är vägen hit. Den kan jag ta. Tryck. Ja, vad det är så kul. Nej, det är de här. Ja, men det här, nej, den här. Det är lite Det sån var här. inte sprickor i det. Ja, den var sönder ju. Den var så det där, det är plast, det här loss. Det mekanism får sönder, det där skulle du ha fast i. Ja, det så ska sen, bort. det är imokuppitartsan. Jag har en annan igen och det är nog periaatteessa. Men det här står man nog. Men det kan det vara något så. Det är och så det här är en annan sån här som det här är en annan som har brostit. Ja, ett par såna som har farit sönder. Och det där är det där. Ja, det hade lossat det som var där, det som skyddade det där. Det hade fallit bort. Ja, det är loss. Det skulle kunna limma fast tillbaka man. Annars är det såna små där. Ja, det kan vara. Delar. Här är det här är samma som Här är Check. det som vi ska ha en skruv. De där till det där och häng fast. pappen, ja. Ja. Men så, det borde lite vid. Vart ska vi sätta det där? Måste man sätta det nästan dit på andra sidan? Eller, om det är där kan det vara så. Det är inte vägen där. Nej, så vet du, så när man kör ut den ska man sätta det typ, om man kör in ska man sätta det och ta dit det borde. Visst är det bara... Det är inte vägen att lägga det dit. Nej, nu är det bara att man slipper ut. Stigan kan ta hit, men du ser det inte färdigt. Nej, inte tror jag det. Stigan. Det beror på hur man får sådär, om man måste fara sådär. Ja. Back hit till det. Men man ser det inte tar hit. Det var det där, ja, man får sådär. Det var det lättast att man far så här. Och sen får man rakt ut. Det skulle nästan gå. Den här måste nog bort, det går inte. Jo. Det tar hjulet, det ska rita. Det är nu just ja, Vi men... drar den så får man det där. Och vi drar det. Ja, man sätter kättning fast i traktorn så går det lättare. Så behöver man inte dra för hand, för det är ganska tung den där nu. Man tar bara hitta ratten först, man tar traktorn så drar man, vet du, man ställer kättningen bara fast i gaffeln så får man dra i den rakt. Nej, det är nog din eller vart vi nu har sett det. Jag skulle se, jag har kanske en video från det när vi tog loss den. Nej, jag vet inte, kanske jag har från den när jag inte filmade. Man ska filma det, så ska man se vart man satt den. Men den är nog något dit, jag tror inte att det lämnar den hit. För att det skulle kunna vara de upp, men inte den uppe i den där hyllan, till så sätter den dina gås heller. Den måste vara mycket nästan. Den får på. Ja, så att det är inte något työkalu på hjulen och sånt. Men ratten behövs först. Wheel man, we gotta find the wheel. Steering wheel. Is John inside here or where is he? I don't think the steering wheel is in here, but we can take a look. It might be down there also. I don't think it's gonna be here. We can quickly check. No, definitely don't think it's here.
Don't know if I'd streamed last year when we took the steering wheel off and where we put it. Why would we have taken it down here somewhere? See a steering wheel. It's a black steering wheel. Not up on any random shelf. John probably, did he go inside there or where? Why did I have like a strong feeling that we put it up here? Check again here. Oh yeah, down there. Is it down there? Är den här det? Might be down there also. Quick look up here on the walls if we hanged it somewhere. Definitely not up there, I think. It's not up here, I'm pretty sure. Unless it's like behind there somewhere. No. Behind the doors there, maybe.
Not behind these doors, hopefully. Nope. I don't know why I have a feeling we put it here. Pretty much can't be here anymore. Roof. Where's it go from here? Inte var det de heller. Vart satan skulle jag se till det riktigt? Jag var så ner och här uppe och halen. Jag hängde vid den års på väggen och vart skulle vi nu ha sett till det? Ja. Och vad skulle om det att det inte jag såg inte den hängd på väggen något sånt. It would be hanged on a wall somewhere. Black steering wheel. Att det är inte den upp som bräder, det får se det men inte den nu dim. För att se det. Tomma var det jag sa just ja. Gotta check up here. John said it was on a table here somehow. Then it could have gone. I gotta check upstairs. Really low likelihood that it would be there, but I mean, can't hurt to check. Don't really know why it would be up here. Now you can see some of the boxes are open there. Now you can see how it's like free spinning when there's wind. Wind is just pushing the blades. Really should not be up here. Like an old antenna or something. I'd say it's definitely not up here. Aha, mikrobilsratt där bredvid där liksom. jo, där som en annan wheel. Found the steering wheel. Så jag var in där men jag var inte in i. Jag var in i andra parken. Ja. Found it. Found the steering wheel. Great. Great stuff. Det var nog in i sån annan ratt va? Found the normal steering wheel. Nej, där vid de där plåtningsband, där vid det här stilsten, där det är mikrobilsratt där. Ja, där. Jag något sen sitter. Ja. Jag har inte fast kiviä mutta. Det behöver bara vara så att det hålls bara, det behöver inte vara spänt alls nu. Nej men vet du, alltså man svänger den ut här så in tillbaka och sen när man kör så är det vet du vanligt. Det är bara fråga om att styra nu 2 gånger. Det är bara att det är emot.
Att den bara hålls för det är bara svängligt. Och känner sig bara. Normal steering wheels. Och den muttern där på. Mutteri på det andra har vi där nere som vi ska lyfta upp sen. Vad den har där på? Nu har jag lagt den hit. Vart det här är det. Men det var inte. Det hålls inte så där utan den här gängen riktigt. Där måste ha lite muttan på. Annars är det lite måste. Ja, att det lite hålls. Men man behöver inte spänna den alls något hårt. För att vi ska ha den bort efter 2 dagar. Med det pikar blir. Jo, den där får man, men det annars må man lite försiktig att man inte tar motorn sönder. Man måste se att det tar på metall. Det där är, vet du, det är bara, det där ratten håller nog, det är inte något. Och där får man ut Det andra ratten måste man lite försiktig. det. Så bara sådär, att det är sådär lite bara. Ja, att det inte var, att den är sådär någorlunda. Det blir löst. Det får inte löst. Så börjar det pikas det går. Men man behöver inte dra namn på den sen. Så är en till liksom. Det får inte fara på. Sen måste man rätta mot lite. Det lossar. Man får nog lossa. Ja. Nu när den har varit lossat, det inte lossar. Sätt lite något tervaa under så att det har inga kilar. Så att det hålls löst så att säga. Nu är det nog bra, ja. Nu hålls nu, ja. Det är bara att köra ut den här och in. Det är inte, det blir kör med den andra ratten sen nu. Ja, man måste ta bort det här först, det här med den här bort först. Men det ska ju liksom när man lyfter den. När man lyfter den här. Ska, åt vilket håll den ska liksom, vilken sida skulle den liksom, ska den? När man backar in det sådär så måste det vara sådär. Ja, men man måste, den ska liksom, Den ska lyftas upp. vilken sida, den som ska det under det är liksom den här sidan. Men den här sidan ska den på den sidan. Det är liksom, det här är ju Nu sitter neråt. jag vänd. Den ska vippas så Jo, här. det måste vippas liksom så här. Jo. Att det där kommer före dit. Ja. Det där är bak. Men först, man tar bara ut den förstås först. Så måste vi upp den. Bara borta i. Ja. Vi tar ut den först nu. Ja, så det är inte vägen. Så de där, jag kan ta de där pallarna bort. För när de svänger hiåt så det. Om man väljer börjar hiåt. Ja. Det var tror jag lättast att man tog så här bara. Jo. Och sen rakt ut. Så mycket man, sen får man ta i dit. Nej, utan så kör man rakt ut bara. Man är så mycket hiåt, det gick lite sådär vet du. Den här så Ja. ut. Så gick det förra året bra. Men det betyder alltså hiåt så här och inte data. För man klipper en med en gång. Nej, det måste vara rakt emot ganska. Man borde ha något sådana till lyfta dra åt sidan. Ja. Nej, men det går nog inte. Det gick nog för. Vad man har en till si och en till si fram så. Dörren kan man ta. Ja, om det kommer förbi. No, den är just. Det tar det här. Ja. Stoppa vi samma att det inte tar i. De där pallarna är inte vägen när de kommer hit. Det är inte någon plugg. Det är någon plugg, men det är inte. Det är inte något på hjulet heller. Nej. Stå in där. Det här kan man ta bort. Ja, det här. Det kan ta i något sånt. Det var köpt. Och det laddade igår akkun en halva dag så det ska nog starta. Ja, vi ser just. Och här, det här är bra så minnes chans att slå huvudet där. När man slår huvudet där så hakar man först.
Det är mest för det. Det är inte Men för... där, hur känns det för vattnet där? No, man tejpar där som där var fast tillbaka. Vai? Det är på riktigt. Joo, det är lättast. Nu skulle det borde ha... Ja, så kan det nog. Inte det är bra, men nu är det ju ganska tätt när det är sådana som far in i varandra. Men... Ja, det är bara en sån här liten. Det gick nog bra, men inte, det hade lossat i vinter eller hur det kommer det där. Det gjorde vi inte hålla. För att Jesus-tejpet håller nog ganska bra annars. Men det var... Nej, det man skulle ha med två, med två hållare på skruven, det är ett bälte. Sån här, Ja, det är inte tanken där. Nej, det är bara det var tanken. Ja, nej, då det är lättast att man kan bara par håll. Det är en plåtskruv som två skruvar. Bara sån här med brickor så hålls så samma lapp. Fast sån här, inte plåtskruv, man ska inte gå in till den här. Men den där bara 6 minus hålla på, skjuter upp den. Två, och så det där gummi och så en ring på detta. Ja, man kan prova sätta just. Se om man får det under. Jag har vänt den så vi kommer på mål. Ja. Vi ska ha vänt den liksom. No, det får man nog bara. När det är 3 ja, så får man nog vippa. Ja. Så lyfter backar och lyfter upp där. Ja, så behöver man inte lyfta den för handen. Liksom vi är loss. Ja. Det faller liksom ner. Det ska nästan stå på det här. Det kan hända. Jag kommer inte ens ihåg hur vi tog bort den, men det här ska i alla fall komma på det här sidan. Så det ska i alla fall på något sätt vändas sådär. Nej, det kommer nog bra där. Du kan ta lite på det sidan i palen och det är inte något. Men det kommer nog bra nu. Nej, men det man får nog bara ta lite så kan du dra hela palen framåt. Där, så nu lyfter och drar hela skiten. Ja. Sådär, ja. Där, nu kan du ta hela palen. Now we can grab the pallet. Then we need to get this one out of here, and that's a little bit of Austin Powers. Nej, vänta, lyft bara, det kommer nog nu, det är bra. Behöver man ta hifrån det pan eller hur blir det? Nej, det är kanske lätt att vända bara. Så där man tar ju, att det kommer rakt emot så får man bättre. I'll get the chopper out. This guy needs to go under here. But before we get that in there, it's easier to lift with a tractor, and because that we need the combine outside, so we can back this from the backside here and lift it up. Lift it up in a good place. Något så på någon deras sida. Om man kör den här hit så kan man på det sidan. Det är inte någon skillnad, det är bara något. Yeah, this guy needs to Austin Powers it here and then out. You can't get it out otherwise. Vi ser sen när vi kör tryskon så ser man hur det ska vändas. Ja. Nu kan du stänga av. Det räcker en stund kanske för den får ut. Vad kommer nu? Jo, så bort. Så ner. Ja, det ligger på den där nu. Så ska vi... Och din fingren blir med. Nu måste jag lyfta upp liksom. Men vi tar ut tryskan först. Nej, först här nu. Det ska ändå... Lyft upp här. Slapp lite hit där. Jag ska flippa sen nu en gång här. Och tänk bara på det Ja, här. ja. Så där och nu. Bara får det där kanten till fara liksom där på det där.
Lyft här. Jag kan ta en tredje här när det behövs till. Lyft dit. Sådär. Se att blir de här knortarna. Lyft upp dem. Ja, de har inte mycket till. Det ligger uppe den. Lyft upp sådär. Och så här. Nu ska det lite framåt. Jag kan ta lyft på. Nu tar det in. Det ligger på den där. Så det inte har inte fingren i millan. Det kommer nog vikten bort. Här, nu var det bara liksom. Så där ska den, ja. Så här, nu kan vi prova lite för liksom. Så här så får man de där, så får man de där bultarna. De där. Nej, det är de där. Det var något som skulle först i. Det ska kanske se vad katriskan in. De största ska Där, först. tillbaka till. Där. Och så lägger man ut de där pulikarna. Om man ska ha det med så här. Ja, man ser varför. Se vad som bör se bättre ut. De där kommer dit. De här de brukar vara. Jag kan om inte behöver ge mig. Lätt dem vara de här. Nej, ja. Jag kan nog köra. Ja, Tuomo kan se framändan, jag ser baken. Gotta check so we don't reverse too far. Det var ju full sväng hitåt ungefär här tills kanske 1,5 meter, så full sväng åt andra hållet, så fram och tillbaka. Dörr nyppy! Annars hör han inte något. Dörr nyppy, annars hör du inte något. Inte tar det dörren i här, det är först när man kör ut som det tar i. Är det här päävirtan uppe? Ja, jag kan inte. Prov nu. Ja. Main switch needs a little bit of... Halv meter ännu. Bra! Ja, det ska vara framåt, så ska du svänga tillbaka tidigare, så var det med. Lite ännu, stopp! Där, nu tillbaka den! Slowly but surely, I think we're getting it this way. Nu får det bra, nu får det med hitåt. Där, nu svänger jag! Stopp!
This is a close one when there's a metal thing even here. Stop! Almost the lamp hits there. Or light. Now it's almost out. Maybe one more, two more times. Out almost already now. Yeah, now I think he can drive straight out. Or not straight out, but enough I think. Maybe it's too much sideways still. Här går nog nu ja. Om det inte tar i dit så är bra. We got out. Kind of tight, but we got out. Där går den sådär 10 gånger fram och tillbaka så kommer det ut. Austin Powers. Hä? Det hade vi en gång, men det var just detsamma nästan. Det måste komma så rakt från dörren, därför det är någon skillnad. Man måste liksom fastställa ett sin och sen. Man kan inte komma så, om man skulle komma in ut från dörren skulle det bli lättare. Då skulle det vara det annan sak. Det är bättre att stänga av den bara så hör man bättre. Stäng av den bara så. Ja, stäng av bara så att man hör bättre. Man hör inte något annars. Kolla så mycket. No, det är lättare att flytta här. It was these first. No, det är lättare att flytta andra traktorn. Jag tror att det skulle först de här. Här där tjocktappen, men gick det att hänga upp först med dem. Skulle de här i det där mindre hållet. Här är någon större tapp det här. Eller inte ska det här på de där som hänger där in. Det här. De här ska de hit dem i det här mindre hållet. Don't even remember how this went together. Allt det där tjockare hållet. Är det de här, ska de där?
Nej, de här ska hit. Hit först, häng och så bak och så den där. Det där är bara för det ska klinkorna där. Där är klinkorna. Ja, jo, det är de för det. det Där är bara där. för det där plåten. Ja, jo, ja. Men hit ska den där nu. Den där där. Snidustage är loss. Det där kommer loss, ja. Det ska under bulten dit. Ja. Där. Där ska den där fast. Ja, och det är de där storbultarna ska här ska den här storbulten, ja. Det är det som ska in i en stor hål. Det är sån här med sån här hylsa i som ska där. Där ska det där liksom. I muttan i baksidan. Ska det här. Det ska det ha, tror jag. Där. I think so. Man kan köra den ju här och lyfta man med det där så får man så att det är ganska nära. Där så behöver man inte. Där ska jag. Något sen, men först ska det där man får lyfta så att man får de här ganska nära så att man får de här bultarna i först. Det är den svåraste del. Man får den line up så bra att man får lyfta så mycket att det här kommer, att den där kommer ganska nära där. Ja. Ja, så ska det ska väl på det där, ja, eller något till det just, och det ska just lika sen som man lyfter den där. Ja, för det här är det som det kommer att falla ner så det ska bakom här. Det ska vara de milda och ska det där på sen. Yeah, here is when you harvest, these move, and then the straw all falls down here. And then it falls inside here and this spins fast and then that chops the straw. But this one, we had this one off for some repairs. Ja, jag ska hit. Men nu är det. Måste vakna att det här som kommer. Man måste lyfta, Och så lyfter upp. ja. Men går det, eller måste ta liksom att det där, att den där piken är fram, att den här lavan bakåt, vet du, att det räcker, att det tar i upp där. Det är väl just nu, Kör ja. lite framåt först så ni Man måste hålla den riktigt hit, liksom ta den lite ut. Att den är 30 cent Ja. bakåt lavan ju. Ja. Och sen backar du in hit. Så ser det här bara på. Det här nu linjen liksom. Ja, men det, man ser det Man kan bättre nog ifrån. flytta lite där. Ja, men man ser bra ifrån nu. Jo, man ser. Det här är det man tar muttran dit ser du. Ja, de har lite, Dit ska det muttran. är milman, ja. Det ska liksom så här. Ska det en mutta eller två mutta? Det ska i det där och ska så här. Och så dit ska muttran dit. Ja, men man får bulten i den så det så hålls det. Nej, liksom hålls men. Får man nog det där här alltså. Det är lättast just att så här så lyfter man där och så provar man puteen. Så kan man lyfta lite här där. Nej, men han lyfter det så stuvar man till bult så får man i det. 30 cent. Ja, det får vara på bak för det hålls nog. Ja, det hålls nog. Så att det kommer att man får det att det inte tar i där. Inte tar det i men. Ännu. Nu, en lite ännu. Och nu lyfter du upp. Nu hålls det nog. Så ska det lite hi och ska det inte så. Ja. Ser man inte. Men det ska hit. Nej men. Vet du bara han tar linjan dit från. Linja kuntoon. Man får nog lyfta sen. Men så kan man en sån här bult kan jag hålla i så trugga i den där om man får nära här. Ja, här kan man lyfta. Så här ska det. Ja. Det måste vara ganska rakt emot, det går inte annars. Ja. Jo, back bara. Det vippar just ett backanvis här så blir det samma som tryskan. Samma vinkel. Back bara. Det är ganska mitt under nu, jag tror att det är. Jo, back bara. Det går bra att Jo, backa. halvmetern. Halvmetern. Halvmeter. Sen får man börja lyfta. Jo. Så vippar det lite så här. Så ska det få vara lite för långt bak för det kommer att vippa sådär. Ännu bara 20 cent ännu. Ja. För när man lyfter upp så far den framåt. Nu är det där. Nu lyft nu. Ha inte händerna Milla. Sakta, jo. Det ska vara 30 cent uppåt, ja. Skutta lite. Rör lite. Ja. Jo, nu lyfter du. Det är så här. Det ska bakåt och skit. Det hela palmrörs. Jo,
Bara få en bit i sig. Nu kommer det Milla. Och lättare. Nu får det under. Ska sådär, så mot i så att det inte tar i. Nej, nu går det bra uppåt ska det ännu. Ja. Men det ska bakåt. Jo, men 10 cent bakåt. 10 cent bakåt. Jo. Ja. Back bara. Jo. Nu är det bra. Nu kanske lite. Nu är det bra. Nu. Men så, det där bulten ska före i dit. Nu lyfter då där. Det kanske när man lyfter upp så kan det börja nästan glida framåt. Jag står en plugg i millen hit så att inte det här glider så mycket. Ja, uppåt ännu ja. Jo. Det där är närmare dit. Ännu uppåt ja. Nu bör det där vara ganska nära dit. Stopp där, nu tror jag att det är nära dit. Det går det här i det. Jag kan sätta bulten. Men det var... Ta ett bräv och få dra i det. Ska den bakåt ännu? Nej, det ska lyftas här. Det är så här. Så här. Det har ett tillstånd. Vi ska se nu. Jag måste ha en lampa. Jag ser inte, det är svart håll som man ser inte. Det kan nog hända att det är istället, man ser inte. Det är svårt att se. Måste ha en lampa. Det ska vara lätt att få det här sidan för. Ja, ficklampa. Ja. Men ficklampa kanske nog ser. Ja, men där är ficklampa. Se. Och så ska vi ha det här. Har du lång då? Nej. Ja, jag har en sån. Nej, men det är kort. Det är lång. Jag ska lägga det här. Nej, det är lång. Nej, det är lång på det sidan. Det här. Jo, det Ja. här. Och så här. Det är nog inte Ja, är det det ser jag inte nu i alla fall. Ska vi se. Artig, vad ska jag resa? Släpp lite neråt. Riktigt lite. Tapp. Ska se Se. Jag kan stå hifrån nu men jag ser inte något. Det är just i vägen där balken man ser inte. Det måste ju i det där. Det är Hifrån. Det är far den är. Ser du nu det? Nej. Ser du nu? Det är nog inte rätt. Det är inte rätt. Det ska uppåt hela sidan. Lyft när det går i den pinnen. Ja, jag måste ta någon blanko. Ja, det är lättast så. Jag måste ta en kakkosnelonen till lyft lite där så får man. Ja. Need some tools. Need some tools. Så här får jag iPhone. Kika bra. Lyft lite uppåt. Ja. Mer eller mindre. Då får jag få åt sidan lite om det behövs. Jag kan kika lite sådär. Om man skulle känna, när man inte ser om det är nära heller. Man ser inte härifrån, ser man inte heller om det är bakemot, så man ser inte där att det är inte något märke, det skulle något märke i som man skulle se. Det här bara att ha skruv på det. Jämna får i. Men nu är det nog inte stället än. Nej, det är nog inte nära på den. Det ska bakåt och ska det uppåt. Hur mycket? Haha. Det blev det i millan. Där är den där. Skarven. Jag måste lyfta tillbaka för det ska bakåt och uppåt. Vart? Det ska bakåt och härifrån ser det höjd nästan, vet du? Härifrån, man ser det brickor. Så det ska liksom gå sådär uppåt. Nu är höjden kanske ganska nära. Här ser man ju kanske, det här om det där har varit emot där så det är nästan något där kanske.
nej, det ska mycket uppåt. Det ska sådär ska det vara. Sådär säkert. Nu är kanske höjd, men ska det bakåt tror jag. Du kan nog nästan komma hit och se för det behövs. Men det behövs en här till si och sen kan jag hålla. Och sen... Att se att om det håller eller inte håller, det är bra. Det är en bra fråga. Det är svårt att säga när det är nära. Jag tror jag tar ner nu det. Jag måste mer under. Det ska bakåt hela skiten tror jag. Jag lyfter upp, nu kan du ta bakåt. Det är inte något märk som man skulle se liksom. How many guys do you need to put on a straw chopper? At least 3. Det är höjden bra. Det ska uppåt. Ha? Jag tar uppåt, det kan det ska uppåt. Uppåt, ja. Jag tar på nytt lyft så här. Jag var inte ser ifrån vart det ska riktigt. I can't see shit. För det är bakåt. Det kanske är det så vin ut att det kilar, ja. Måste lyfta annars ett något under det kanske. Tror för det att det andra sidan vet du rätt höjd att det inte kilar vet du. Det ska inte fara, det ska uppåt men det är så mycket man måste få det andra sidan uppåt. Det ska bara lyfta med traktorn lite uppåt. Men lyfter det lägger plugg i millan? Det går då ja. Det ska ju liksom en 2x4 i millan. Jag tar en stump. Lift the other side to get it a little bit more level. The ground is of course a little uneven there, so it's a little sketchy. Sketchy. Like a few of these. Ska jag prova med 2 sådana först? Ska jag prova 2 sådana först? Ska jag lyfta? Sätter du under dem där? Vart ska jag lyfta? Här ja liksom. Vart får jag? Om jag lyfter där så får du inga millar. Jag står så här. De där båda i alla fall. Nu är det ungefär, nu är det bra. Ryms det här ännu till? Ryms det där ännu till? Jag kan lyfta, jag håller så här bara. Säg bara hur mycket. Jag får håll här nu. Det här är bra, jag kan hålla här fast hur länge. Jag har bra rygg. Vem lägger din mutter? Någon som har smala fingrar. Jos nu hålls, du kan jag släppa på det här sidan. Nej, jag sätter mutter den. Ja, nu hålls det. Jag kommer ihåg att det var svårt att få bort den. Tomma tunna finger. I think we got the one side maybe now. Get the nut down and then get the other side. Nej, man räcker inte med fingren dit. Räkna fingret. Den här tog loss, jag kommer ihåg att det var en paha att få loss tycker jag. Tight. Så var du håller bara, om du får hålla det emot.
Nej, nej. Ja, bra. Hålla lyssna, vi kan dra den emot. Nu är det bättre chans att få andra sidan. Styr det där, det är lite Man behöver inte dra den helt spänt, eller sätta den bara så att det hålls. Så nu ser man det andra sidan, det ska ju bakåt och uppåt det andra sidan. This needs to go up and backwards. Det ska uppåt och bakåt. Så att 3 cent bakåt och 2 cent uppåt. Jag provar, jag lyfter åt det. Så där får nu gå det lätt. Så där, nu är det ganska... Är det ganska stor man ser nu det är ganska nära. Ser du härifrån, man ser där bulten så säger du bara uppåt och neråt. Ska det uppåt mer än nu? Nej, Det är hit fram med den båten. det är nog löst. Aj jo, nu ser det tar där i plåt. Det skulle börja små vippas här. Det tar en spiter dit. Ja, nu är det lite bakåt. Men lite ska man få lite så här framåt ner. Det tar i det plåt. Men så här. Jag får så. Men det är dit kan Ska jag lyfta uppåt? Säg bara vartåt, jag får nog bra här. Här. Lite neråt, sen bakåt. Där. Får det i? Nu går det på det. Hoppa det. Uppåt, neråt, Neråt. neråt. Lite neråt. Bakåt. Vaska liksom. Nu tar datorn emot. Ska det sådär? Jag kan ha sådär. Görs neråt. Jag tar lite neråt. Bakåt. Nästan. Mitt speedfall är just loss. Jag måste ta ner, jag måste släppa loss nu. Speeden börjar komma lite ändan för den här. Men jag får nog bra lyft här vad ni säger bara, om ni ser. Tar i där. Ja, jag får så där. Nu är det nära. Ska lite längre där armarna neråt. Nej, men jag säger bara här. Nu hänger den nog något så den är i luften, men jag håller nog här ännu. Jag vet inte om den är i ännu bulten. Nu kan det gå uppåt. Stolen hit. Det är emot. Det här dit måste dit då. Det här. Jag vet inte att släppa ner. Jag tar på nytt härifrån. Vi har en plugg här. Nej, men jag får så här. Här. Bara ta så här rätt ställ. Framåt där. Så här, nu får jag sådär, nu är det framåt. Nej men bakåt. Bakåt och framåt. Hä? Bakåt här. Ja. Och sen uppåt. Ja, där ja. Nu slipsar det loss ifrån. Ska jag lyfta nu? Lyft in framåt då. Ja, nu. Nu är det nära. Där ja. Nu slirar det bakåt åt den. Lyft uppåt nu. Neråt och framåt. Ja, nu neråt. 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 Nu ligger det på den på blabal. Nu är det ganska bra. Nå nej, Nu kan det gå. så muttern under bara jo. Nu går du muttern i här. Ja, jag får nog. Här är en mutter här. Jo, är det. Jo, Vart ska det här muttern dit? Den ska dit. Den föll ner där. Är det ut som ändrar det? Ja. Att du får muttern på det. Jag får det. Här, ja. Nu hänger det. Ja.
Det är det svåraste restgångslätt nu. Det måste ganska rakt emot när man ställer det. Kaikki staakivet rostiin. No joo. Har det varit så spännande vad det håller i? Där på golvet. Backa. I think we got the hardest bolts in place now. Then it should hang freely, then we just flip it up there. Put the belt on here. De ska ju vara nästan fullt spända där nu. Det var så bra. Med de här pluggarna, för de behövs inte med. Plugs. All de andra. Ja, det är fast. Släpper du ner borta. Du kan ta bort paun och pakta tillbaka in i det här. Det här är bak i kärran. Ja, den där kan dumpa, de kan skjuta den in i kärron, det är våra pall. Now it's hanging. Jag kan ta de där små bitarna bort, kör framåt och ta bort dem där. De här får all tillbaka i hal. Ta de där små bitarna bort. Sådär. Ja. That's why you need all these random small wood pieces. It's always needed when you install things, it seems. Always good to have a assortment of random wood pieces. Pois det här nu, de här hakorna. Titta i bara, lyfta. Nu ska du borde få. Ja, nu måste plåtpojpig. Det här? Ja. Nej, det var nog... Men nu är det... Det är något som håller den i Jo, pölen. man får... Det där, lägg det där. Det här. Jo, det där. Annars faller någon i huvudet. Sådär nu. Det Nu. måste se det.
Uusi yritys. Jo, lata i. Så det här. Han ska på utsidan. Där i. Jag huskar det. Ja, det ska ni hålla det där. Jag måste ställa in det här lite. Ja. Så det här är vridit. Jag tänkte att jag vridit sig, men det går nog kanske. Man måste ta ut. Så här. Det ska vara det, ja. Så här och så emot så där. Det tar i där. Nu får han. Sätt ena sidan först så får jag dem. Bara få ena sidan. Nästan. Nu får du. Ja, bara får det ena så får jag dem där. Ja, nu får du. Ja, det bara det här med krokarna där ska det ta i där. Nej, just det. Nej, men det får inga upp direkt. Ja. Vi tar i sig där. Det kan kroken där just när vi vred sig just det kroken, det här kroken. Jag måste böja där tillbaka. Jo, det får det faktiskt. Jag tar. Men om det ena är det ena. Ja, det har som med det får bara. Med hammaren ger det här spita. Det där böjdes. Det är faktiskt ju. Det bryter ut bara neråt. Det tas vid, alltså så slipper man längre upp och det tar i där. Lyft lite nu. Ja, men det hjälper det om det här far uppåt med. Vad det här inte skulle. Ja, men det här tar i där. Så den böjer det utåt. Så att det ska vara lika som där. Så här. Man spiter i det där. Böjar. När vi vippar det just så blir det här blir under det. Men du slår ner det där. Jag vill inte lämna fingret med. Att det inte blir fingret. Där ja, de där krokarna. Nu. Det finns en mycket bättre chans det för. Ja, sådär. Så, lämna ner det. Håret är lika. Lämna ner det. Där. Lämna ner det. Är det i? Är det inga i? Det är inte vid. Nu. Sådär. Ja, så ska de här. De är före där. Jo, det är det där plåt. Den kan lägga fast. Den kan vi ta den därifrån bort. Ja. Jo, för det måste plåt i hålla lite. Om det är lättare att ta remmen först. Nej, Nej, det är inte väg för. ja, den är loss helt. Remmen, ja, nu tvinnar det inte allt för bra ännu. Nej, men vet du, det måste igång så händer det mycket. De har spänt där. Men vi kan ta den där. Sprida med samma. Det är plåt. Ja. This guy. This fat guy from here. Det här var alltid lite hur man får den hit utan att dra några cylindrar eller några slangar och just tillräckligt tung. Då hänger det här på någon vägg någonstans. Så den här ska jag fast i den andra kekkorna på något sätt. Vippas upp. Så skulle nu, vart skulle de... Hur skulle det ska det in i de här, de där bultarna in i det där? Ja, det ser ju ut som det skulle stämma. Geometrin stämmer. Så där ska de där ska fast nu i det där. De där ska fast, där ska de inte så. Och sen ska det nedre med de där. De här, det där... Ska inte, de här ska här upp. Här upp först. Ja. Här dit. Vänta, jag tar bort hit först. Jo, Brickan ska på. Ska ut på utsidan. Ja. Ja, jo. Sådär, nu. Sådär. Där så brickan och muttern tillbaka här. Så. De är spända och så ska de här. Sen ska det vippa så. Det ska lyftas upp nu. Men ska de här skruvas fast de här? Och där. Det här ska lyftas upp i ovan. Ja, det är bakåt sådär. Och så sådär, jo det där. Sådär. Bakre där. Något lite bakre. Det har varit det där det var det. Ja. Bakre och bakre. Där har det varit. Nej, bakre hållet. Bakre och bakre. Det här, men är det där hållet? Det där hållet är mer uppåt. Aj och dio. Ja, bakre och bakre. Det var två håll tyvärr. Jag tror att det var så många ställen. Det är ett spänn med samma. Det är ju som långt. Spänn det där förrän man glömmer. Har man ställt där många. Spänn det där förrän man glömmer.
Sådär. Så där kan vara sådär den börjar. Främre. Nu börjar det vara tillbaka ihop. Så kan man lägga allt. Är det planen i? Jag tror det är borta. Var det rätt sak? Den är det, ja. Jag såg med sålden, genom något sålden. Jag såg den inte, men det där ovanför sålden förstås. Den här ska spänt. Ja, det hålls ju. Inte faller loss. Spänt. Det var det andra var fast. Then we have belt. This looks pretty good, this belt. Straw chopper belt. Kan jag först differ? Det är en skick. Det här går lättast alltid. Det är en skick ju. Det ser nog bra ut. Om det inte slitas jämt så det här är inte några sprickor. Den här. Den är ganska ny. Så det hur bra far det upp förrän det ska spännas sen. Dra. Inte fingrarna i milden. Det är nästan att hade vi alls i det där. Det är ganska Det skulle gått lättare om... Det här är ganska lätt att plåga upp. Den ska inte säga mycket spännande. Jag ser att det inte öppnar de där. It's almost tight enough already. Nu var det nu. But yeah, this belt is very easy to switch. Nej, det är det där. Den där. Inte man sitter att det är 19. Det är 19. Hur mycket ska det här bältet vara upp och ner? Det här är nog ganska Det spännande. bara blir det loss det vet du. Ja, det kan hända att det tog. Utan till. Det ska inte säga att mycket spännande. Nej, det är 22. Ska man flytta den där hjulen lite uppåt så blir det spännande. Man flyttar uppåt. Så det spänner både det framre och det bakre bältet med samma. När man flyttar det far på sån här skena väl upp och ner det där hjulet. Så ställer det in det där. Tight messing. Det är det annat blir lösare. Nej men far det så här hiot vet du uppåt. Ja, det var det bara. Mm. Ja, det var jag sådär så ja. Ja, och så spänner det båda bälten. Windy, very windy. Kanske det var det här bältet är nu inte allt för löst. Jag vet inte hur spänt det här ska vara men det är inte i alla fall delvis löst. Det är väl ganska passligt. Jo, nu är det skick. Kan man ta det här ner för det faller någon i huvudet. Det är gummi, det sparar huvudet ett par gånger i gummilappen. Så det är bättre att knava i det än att slå Men huvudet. där kan det gummi kan lägga en sån här eller sån här plåtrim så det är bara så. Hur lätt slipper man till baksidan? Ja, man slipper ganska bra. Ja, det går ju lätt här. Man borrar ett par hål där. Par hål bara så. Jag lägger ett plåtrim så under. Nå fast och så, ja. Det är där lossar. Det ställer här tillbaka. Where did we have our flap? Our custom flap needs some. Custom flap needs some helping. Tape was not holding. Det är nästan att om man drar ett par bultar in ur det här bara behöver man sätta någon sån här vahvistus där. Om man sätter två hål med det där med sån här bult och bricka på så hålls det under den. Det är bara att täcka det där. Nu kan man sätta någon liten, om man hittar en liten skivbit, plåtbit där. Så bara ett par hål där bara. Bara ett par hål där så där in i plåten bara. Så där läppar så där så skyddar det där så var det som skit i det där. Ja. Där. Först kan man borra bara hål där med plåt bara. Så att det här blir ungefär i vattenpass rakt där så. Någon borrmaskin sen ser vi om det behövs något, vad det behövs under, om det räcker med brickor eller
drill and some sort of nuts. Vart är borrmaskin? Ja. Vad ska vi säga? För det behövs nog inte några tjocka muttror och inte långa heller. Det kommer de här riktigt minsta. Är de här för tjocka så finns det något mindre än de här. Här är de minsta. 6 mil. Är de här 6 mil? Jag tror de här är 6 mil. Det skulle vara såna riktigt korta bara så behöver man. Det är bara att den räcks som där när de är så långa. Det där är nog korta. Nu för en gång skulle det gå korta. Det brukar alltid vara de långa. Som här men lite. De skulle börja så här bulliga som de där. Couple shorts var sen ett par sådana brickor. Nu vet jag om man börjar sätta någon plåt. Det rådde hålls nog man ställer 2 muttrar och bara 2 hål och sen ställer sån här brickor där vet du. Så där så hålls det nog där. Så där lerppo. Och nu kommer man lägga någon sån. No, man har någon borrar någon skivor där under. Ja. Det behövs en borr och det är det din ner där maskin till borr. Så där ungefär. De blir på. A little scrap piece. Inte det är så mycket skillnad så du inte tror att det börjar äta in gummi heller om man lagar bara hålla sådär. Inte en sån här plåtskiva där inte hjälper det nästan något. Så här bara, man inte behöver man sätta något, bara håll där bara i plåten sådär det hålls. Så det är inte vägar det. Så läcker det dit. Ja, inte. Det är plåt där så skulle det ta. Nej, men det är nog bra så. Det är bara att hålla dammet bort ungefär. Det blir inte så blir det. Ja, är det ju kortare. Det var nog 2 Men korta. blir de att de inte tar ryggen dit på insidan när man ska upp dit? Nej, därför skulle du just ha kortet och ska ha kortare. Jag kan nog så om det inte är så Det kan vara såga. kortare i det där då. Eller de här. Det går nog med såna här riktigt mini nog. Och så kan ni det där vara där. Nu går de här. Det går med riktigt vad som helst. Det kan vara riktigt korta. Så det är 2 cent. Här är en där. Så där skulle gå den där. Här är. Ta sån och riktigt sån kort. Det är ännu kortare än det där. Eller räcker det för kortet där? Det måste nog lite in i plåt så det här är något. Det ska nog vara sån 2 cent långt. Så de här kanske de här är passat längre. Sån här längd. Så räcker. Såg. No, men om du hittar den här, är det där tillräckligt långt? Men det här går det i alla fall. En bricka, prov. Räcker det? Att det far in i plåten bara så. Inte behövs det på baksidan med sin bricka alls. Nej. Jo, det räcker. Det och den där och rosta. Så den där behöver man. Har du en annan kort? Ja, vi hittade den här som det är kanske 3 cent. 2 cent och 3 cent, den där går bra. Bara borrmaskin, håll i nu bara så sen sin. Här är sån här bultar riktigt tjockor. Här är något, det är längre. Drill. Här är något sån där. Ett par muttrar, ja. Det är längre. Där. Men det är 8 mil. Sen ett par brickor. Eller ett par brickor har vi. Så, okej. En mutter till en. Nej, men vi har 2 här. Här är 2. There is 2 here. Ja, det här är rätt. Bara sån här en lockmutter till. Det var något, är det här är det där ute? Så. Nej, de där är nog bra. Det ena är lite... Tryggen tar i. Nej, men inte de där är nog passat långa. Det där räcker bara just i. Det kommer lite. Så kan det vara sån just lås. Ja, så att de hålls fast. Sån lås. En sån till så. Så är bara att ta borrmaskin och det där. En passlig borr. 6 millis metallborr. Sån här locknatsi där. Sen behövs det bara en laser till att hålla på. Så ska vi se dem där då, för att vi får dem där i. Lyft i dem där. Det där var rips. Jag tror det Är de hara i. är I år behövs det bara en, det behövs inte bytas om något i år. Jag sågar då den. Nej men lite vi har lite rost. Ja, no, det är bara skruvar du far. Nu är det lite rasvasta i. Så far det nog. A little rusty, but it's fine.
It's just surface rust. Tis just surface rust. Då är det bara att kan man ta det strömborr och en sån här, vad heter det, borrborr, något 6 mil, vad det var 6 mils borr, 6,5 mils borr. Om de här var 6 mil, så 6,5 mils borr, så far det bra i. Så det är inte kilar man stänger. Kuuspuolmillinen pora. Varmaan ei oliko se 6. Jag tror de här säger det är 6 mil. 6 mil, so 6 half mil drill and it goes good. Ska vara lite större än det håller. 6 mil, ja. Så 6,5 mils borr, så är det väldigt lätt att sätta i så kilar den. Så jag tar här från den stigan så lyppar man passlig höjd. 6 half mil drill. Let me just drill a couple holes here, put this, it was with a tape here, but this cover for this so we don't get too much crap inside this one. Little cover. Cover man. Det var svart så det. Ja, det är bra. Det är tjockt. Det är på kom. Ja. Så hålls det där så. Se så. Ja, det ska ju Det är fullt i period i havet så det ska vara Havras inställningar nu. Jo. Det ska vara 12 till 17 och 16 i 8 ska det där vara. Ja, det kan man ställa in på det. Men det där är 16 ju. Ja, för det är 12 nog för lite. Det var nog innan det skulle 14 i prov med den där listan. Ja, man ska vara för de är nog lite större än sen. Men 12, 17, det var ja, de går där mitt i var ganska bra nog tycker jag. Getting the combine ready, yeah. We put the straw chopper back here. We had to, like this whole metal sheet here was wore through, so we had to replace this whole section. But that was kind of a major repair. Now it's just putting things together. 12, 13, 13. Ja, lite man ska få. Det är ju, man börjar med iris så det är det där ungefär samma inställningar som doskbrush. Det där. Lite ner sådär. Ja. Prosa. Det är kanske 12 nu. Jo. Var det inte från 12? Ja, man ser när man det där börjar sen så ser man att det inte kommer havra i så är det inte något. 12. Ja, nu är det minsta. Men så skulle få mest av dem där i vid. Ja. Och det här bak skulle lite mer då. Men det kan bli nästan till lika. Det kan få någon genom här. Ja. Jo, nu är det. Det här kan jag ställa in till, det här ska vara 8 det här. För innan, när det fanns det största det är om de ger upp de framhavna och när kommer det så mycket i det där tistlar så kommer det köra så hårt. Så vi provar det. Ja. Man kan prova lite. Så måste man minska lite mer. Ja. Vi får det där som renheten. Ja. Prova 12, 13. Ja, nu är det, nu är den inställd som här. Det här ska en, får man börja se työkalot får det här att se. Där kan det fast vara. Det här är sådär man måste ha en nyckel till för det här stället. Ja, men det ska vara 8 det. Ja, det är 8. Ja, det är 8, ja. Jo, nej, det går nog bara att trycka så. Men det är 8, det var ju rätt. Jag vet inte varför jag trodde att det var 6, det är 8. Det kan så här bara som fick. Nej, jo, åt andra hållet. Ja. Men det är rätt nog. Nu är det 8. Nu har du borrat, slipper det. Jag kan hålla det plastat. Ja, vi kan
Still a couple of weeks. Nah, I think like that field will be first, and I think like late this week, next week. I don't think it's that far away. Yeah, late this week or early next week. It's not that far away. But the other fields were like, we checked the other field with the other variety. That looked still some greens, but that one looks the readiest. So it's not that far away. But yeah, with this, just eyeball it here, and then, so it's, should we put it like straight with that, or what looks better? It was like this. So it's straight there. Så att det nu kommer rivida ja liksom. Yeah, so it's just a flap here. Maybe like that. So it's like kind of straight, the upper edge like that. I think that's fine, probably there. 6,5 så ja. Yeah. And there should, on the back side, there should be nothing. We're drilling like up there. There is what pipe, or there is some hose there. But it shouldn't hit when you drill. There's like what, it's the light for the LED light. Those cables go up there. But when you drill through, it's gonna push it to the side, so it shouldn't be. It's kind of close there. But is there's like it's flat here? There was like a thing on the backside, but was it up here or down here? Går det där? Det blir något där bara lite. Det var någon ledning, men inte tar den. Jag borrar in ur det här med samma. I think like that there where it has been last year. Like that. You can drill like here and there maybe. Here and there. Yep. If you drill like, you can drill here and there. So they're pretty like that, then it's not gonna leak even from there, like this. Something like that. In like 3 parts and drill in two places. That's probably pretty good. Yeah. Yep. You can drill both like a little start, and then I can take this plastic out, then it's easier to drill. So you get a couple of markings in the tin. It goes easy through the rubber, I think. Is there a mark in the tin, then you can drill the other one. Then I can take this out. Then just drill the other one. Yeah. Where's that? It's good. Then I'll take this out now. Now there should be, yeah, now you can see the holes, and just drill that. Drill those through, get this flap. This is just to protect the auto steer thing there. It was just taped on last year, but it kind of fell off, so I'm gonna put a couple of bolts in there. It shouldn't be too thick tin. Now it's good that this combine doesn't have like 3-inch metal everywhere. 3mm metal even. Can you get pushing power? Kind of metal in it is low RPM and high pressure. Maybe ladder for backwards so you can get more lean power. Yeah. I can hold the ladder. 3mm metal, John may be there a while, yeah. I think this is, what is that, maybe 1mm metal. It's something like that, yeah. Not too thick.
Ja, i däcken, ja. Now we got a little bit lean on it. Then we can, these holes are maybe ready to put the bolts through. Now I'm seeing some metal flying off. Soon it's gonna go through, then plonk, plonk. It's always when you're pushing a lot, then when it goes through, it's like plonk. Plonky plonk. Yep, we're through. And the other one, then I can, if you can drill through these, then I can go get the bolts to drill through these. I can get the bolts and then push them through. Yep, I'll get the bolts. Get the bolts and just slap it on. On the back side we don't even need like a washer, it's like metal, so it's fine. Put these, then we need 2, what was this? 10 mil, couple of 10 mils. 10 mil is gone. There was a 10 mil, then we got, this might be 3/8, it might be close enough. Maybe not. Need another 10, which is somewhere. Maybe I can hold by hand so we can tighten this. Klämmer in och så baksidan här. Just far. Yep, we're through. Det var nog vetet till sist. Nej, det var ärtat till sist. Ja. Joo, siinä ei mikään saa. Semmoista kuin roska. Ärtää vad det har. Ja. Man måste ju klippa riktigt lågt och sen när de var riktigt färdiga så det mosar liksom det där ärtkejkarna faktiskt till mos. No. Hade den. Jag kan bara använda den när jag har de här muttrorna. Gotta get the nut on the inside. Det är när man tryskar lite har och så knavar det bort det. Det blåser lite. Vet du vad? Inte det så tack. Men de där 2 remmar, ska vi ha det och så byta den här. Det är nog god tid när det är en dålig den. Och så den där. Ja. Jag har numret in. Stuibans får nog lite muttran på baksidan. Jag har nog säkert det gått det. Yep, I'm gonna get that. Jag vet inte vart ni sa 10 nyckel, jag hittade bara en 10 nyckel. Kan man ju provskruva med det här men det börjar tvinna i slut. Jag får kanske hålla med handen. Lite. Har du 10? Och en har. Ja, jag får med handen resten. It's something to hold on. Shift-nyckel går ju och sån är det så. Adjustable wrench should work also.
Och där är riktigt kumpig. Jag kan hålla skruva i hålla på insidan. Nu on se säkert där. Vilken började du med? Skruven som du började med så håller jag i. Så där det är bara att fara. Så att det är emot vad den här kulissen. Ja. Jag vet inte. De är inte slår man huvudet där. Det där här det röret i vägen så där nu sen. Det är så högt dit. Trångt emellan där. Ja. Nej, de här är inte den där slangarna i vägen. Kommer här gången sen stänger man det där luckan i julväxten. Nu är det bara ställa in vartan. Ja, det är systemet. Ja, ratten bara för. Någon dag man kan sätta klippan fast i. Man kan sätta klippan fast i det och så riktigt någon dag klippar vi så kan man flytta ratten i sen. Inte för nästa vecka tidigast. Ja, nu det där bör nog vara ganska färdigt. För det vet jag att det blir torrare och det är färdigare liksom. Mm. Så är det mindre torrt. Kanske om det att distans kommer till minna, då ska bli färdigare och bara låt liksom. Att det blir att det kommer mindre distans. När det är god tid nu, så när det är annan då ska vänta. Så man får bra torka under. Så är det billigare. No, det beror, man ser hur om det är 15 under så är det nog bara direkt i varmluftstorkningssats bara för det är så lite att då, det är onödigt att flytta dit och tillbaka fram och tillbaka så många gånger är det så lite. Men det är nog det är ett där tisdag just så det är nog det ska nog Det bör det vara nu som motorn. The other one. Nej, inte att det brickor inte behövs på insidan, det är metall det också. Det håller, det väger ju inte något mycket det där. Nej. Om det är runt så kan det hålla. Det blir fart när det är ute och vinter fart det är tejp liksom. Ja, limmen när det fryser och smälter så. Ja, det hålls nog bara för spänt, det kommer inte loss. Fast det darrar mycket. Fönstret ska man kunna tvätta. Ja, fönstret ska putsas. Så blir det så bra sikt. Men det är inte riktigt behöver det mycket i år. Nej, bara inte regnar nu var det regnar nu 2 dagar lite men det bara inte kommer med så är det nog bra. Där bör det vara nu. Think we got it now. It doesn't need to be super tight. As long as the flap doesn't fall off. Looks good now. Det här är så viktig rem. Det här bara det som ska sluttryska. Det här. Jo. Och Men det när man hade fullt sakta så det sliter det kan inte. Den är ganska ny. Ja, den har sprickor på sig. Den får hastat. Eller är det samma som? Det här är första som har det här liksom i en rem. Det lastas har det nu. Det här är en rem och så det här. Ja. Det här var en kild som drar det här. Ja, nej, jag tror att det här var sliten där är bara sprickor. Det är en sämre lite. Ja, de kan man nog köpa nu och samma va. Ja. För den är liksom viktig. Far den där så sluttryskar. Ja. No, det andra bara en far så får man inte tanken tom. Så kan man tryska en tank och sen slutar det där. Det går inte mycket det heller. Couple of that belt needs to be buy a new one and this belt. Men den där hade sprickor tycker jag. Det var ett ställe som var sån här stor väck i jostain syystä. Ja, så det är därför jag stängde. Ja. Har vara i alla fall. Men det där
om man kör det en gång nu. Så ser man inte något kolis alls. Det är fast. Och så Där är fast. Där fast sen. Och de där andra lukorna kan vara fast. Det kommer ut rosket. Ja, Och då kommer köra in. ja. I taket tillbaka. Så fler bordet kan jag flytta åt sidan. De så ryms man bra in, men det ryms man nu om jag kan flytta bordet in. Man inte lagar det in nu. Ja. Tanken är nästan full. Det är nog lite skulle rimma. Where can you donate? You can on Kik you can sub and then you can. There should be the donate link on the Kik page also. But you can sub. That should work for everybody. But then I think on my Kik page there should be like a donate button. Maybe on if you're on mobile. I don't know. It should show on mobile also. But yeah, Windows. We need to clean Windows also. Men kedjan bytte från gammalt därför att de var där tappade för att komma ut. Ja, Det här. nu kan jag sätta det. Det här. Hur var det när de tar loss det här andra rimet? De får dit på kommen. Att få den, den är inte så lätt som att sätta den där bak var lätt. Det måste lossa där. Det får dit på kommen. Vi får det här. Där om man vinner det är min. Ja, det var den här som vi bytte. Den här får bara när man kan. Jo, den får det. Men den är liksom, Jo, den är den ny. får, men den Den är liksom ny, Jo. eller ny nog annat. Jo, Den ser men den är bra, den är bra. Om man har fullt det där så ska det vara det, ja. Jo. Den var så sakta som det gick liksom. Ja, men det löser att jag tycker att det är bättre att ha så att det tvinnar lite hårdare när man kör framåt. Så huttar det in. Men den håller nog. Den är inte sprickor den är ny. Liksom ny ganska. Det var därför jag tänkte att det var men det är inte allt. Det här är ändå en skild. Ja. Och där är ju, nu har det 3 remmar. Den bryts så det är mycket liksom som för den. Ja, nej men den är dålig. Jag kommer fel ihåg det. Ja. Den där ja, den där och den. Tanken de är. Ja, in i. Ja. Så de byter nog en färg. Ja. Nycklarna bort ifall niitä vielä nycklar milloin man startar så det är 10 var det. Däcktrycken kan vi se. Ja. No, ja räkse dit ja. Om det är skarvna till så räkse. Man kan köra in där. Alla stigan bort. Nu är här mer rum till att tavara här på sidan. Ja, det vill man se. Ja. Att inte ut nu. This table we can switch also. Nu var det inte någon luckor på sidorna så att det inte blir fast i dörrkarmen. Drive it back in there. Just windows need to be cleaned and machinery run. See that everything is working. Straw chopper is chopping. Seems like everything is working. Bad sound.
in the shed. Seems like everything's working. But yeah, a couple new not cables but belts. And then clean the windows in the cabin. Yeah, tire pressure we can check. Yeah, that seems good now. It doesn't hit the sides. See you soon. Yeah, it's not gonna be too long. Then we in Fernville. Gonna check the tire pressures. Is working. You can shut these all, close these also. They're open for the winter, so there's no mice inside. Pressure do we need in these? Oh, it's vibrating. Vad skulle det vara för tryck i de här bak? Man stänger av så hör man. Shut it off so we can hear better. There is like 1.3, 1.2 here. Probably needs a bit more. There's a big crack in the tire here also. I notice. Beep beep. 1,2 hi. Det här är bromsljus på det här. Ja, men det här lyser inte här. Det här är... De stiger. 1,2. Hänger stor spricka i det här däcket här ett ställe. Vad står det på? Vad ska de här ha? Här var en väldigt sprickor i ena. Här är en spricka där. Och så får det i 5 minuter. Har vi inte den där vara såna här däcket? Jo, så de passar inga fälgar. Nej, jo. No, men man ser, men nu håller det i alla fall. Sådana får man däck, men till det där får man inte till det 500, det var 10 tums fälg, 12 vad det var. Inte här 15 det här. Det är 11,5, 80, 15,3. 15,3 och det känns samma men till det här får man däck. Kipsar, ja, det är lika Jo, till det här får man däck. Ja. Men det passar inte, det måste det där navet inte lika. Vad skulle vara 1,2 bara? Se i boken. Det står här på något så det brukar vara de här. Står i boken. Det står inga på däcken, var ska det stå? Nej, det står inte på Nej. 1,2. Okej, det är bra, 1,2. Det är inte så det läker inte i alla fall, fast det ser ut som en stor spricka där det läker inte i alla fall. vad det tuggar sönder inne. Nej, de här har innerdäckor. Se nog på det ventilen. Ser man, ja. Gå i. Lite går jag.
Så det har ingen varit, det har varit fet. Här kommer skit i. One light was not working. Kan vi se Anna, eller vad ska det här? This guy. Jo, det går olika fram. Jo. Det är det. Vasen ei 6 och höger ei 1. Hien 1,1 hi. Joo, 1,1. Joo. 1.1, this is right. This is the front wheels, or these bigger wheels. The other side is 1.6, this 1.1 bar. Men nu går det tomma. Lägg av alla de där bakmutarna fast. Ja, vi checkar trycken först, sen ställer vi fast den där, så att man inte glömmer något. Så, det där, nu kan ligga på sån plast. Ja. Ja, vänta, det där är Pahvi. Sitä först var däcken, sen sätter vi fast allt de där, så att det är så mycket som möjligt att man inte glömmer sen. Stäng av det utryckaren. Ja, det är ja. Ja. Jag har haft prov det här. Ja, det här var 1.1 here. 1.2. Nej, inte något extra. När man är utifrån så hör man, ser man bra. 1,2 och här bra. Pretty good. Ja. Det var nästan i fjärderstam. Ja, det räcker vid halvtank, så det räcker det för om första åkaren är 6 hektar, det får ungefär halvtank till det. Det räcker den inte börjar ta med. Det råkar till och med ganska bra här. Now, this one needs to be 1.6. Other than the other side, it's kind of weird. There's more weight on this side. Yeah, this is about 1.6. Yeah, gearbox and stuff is on this side. So not often when a machine has like the same tire. Här är nog 5 bultar, men det var därför det fälgen är så djup att det tar i rad. Det är ju. Ja, sidan borde är det 5 bultar. Men det är väl något det där, vet du, när det där är större fält, så det är mindre fälg tar i rad. Oops. Det måste som den här brickor i. Det är ett fält. Nej, Det tar i och den här fälgen är mindre. Den är 10 eller 12 och det är 15. Det är 12. Ja, men de är ju bytta. De är ju inte original. De var större däck. Det är de där nya. Fast i lite. Ja, man kommer få dem i det. Det är 15. Fast i det är 15. Och de har 5 håll. Då ska det passa då. Jo, de är nog 15 för de är ju, jag har köpt nya alltså. Det är inte den där, jag har köpt nya till 5. Ja, jag har sett något så jag sitter bara till ett par sådana något år. Jo, det är i gamla bastun. De får komma med dem. Jo, men jag tror att det är något 11,5. Det är lika som skidspridare däck. Men det är inte 12, utan det är större fälg med samma yttre diameter. Yttre är samma, men det om fälgen passar sig. Det ska man både passa det, ja. Passa. Det är ju inte fast det hela diametern är lite olika, det gör inte något. Det skulle inte göra något. Bara fast. Bara det fälgen måste passa, det är det som... Fast bara, jo. Ja. För, jag tror, ja, om det är samma 15, så skulle man kunna bygga däcken därifrån på det här. För det är annars, men det är en där stor spricka. Jo, de brukar fara 500 till bordet. Det är inte här, det var dåliga det. Där är fast. Ja, se det, skräp i. Ja, nej, vad det är något. Tyhjältä näyttää. Att det hackar om lite. Tyhjää täynnä. Krokarna. Sådär, ja. Man var lite med en paff. De där var svårare. 6 fast jo. Nästan bättre en från båda sidor. Nej men paff under ju lika. Ja, nej, det gick nog bara man tog en från båda sidor. Ja. Det är lite där. Ja. Den här klämmen. Jo, returluckorna är fast. Sädet är fast och de uppe fast. Tanken ska, jo, komma lite.
Lampor. Jag lyste lampan far eller var det? Ja, också jag tror Det var det bara så mycket det damm. var kontakten när det var lite, det har varit jätteglatt. Det är skit i, ja. Jo. Du kan ta blås och det drar ut men det är nog tryck kvar. Aha, är det slangen börjar loss? Måste ha stumt bort. Nej, jo, ja. Du är dålig. Jag kan prova. Men fan ett parken och blinkar upp på någon ström. Ska se. Blink till höger och parken. Så måste jag först hiva strömmen på. När den är på. Ska vi se så måste jag liksom. Strömmen på och den blinkers. Oh. Hej, det är strömmen och när man satt blinken på så får det strömmen bort. You lost all power now. The main switch there I think is a little bit. Now we got lights again. Now it's blinking. Nu blinkar det. Nu blinkar det. Var det inte blinken? Vad var det för lampa som jag toima? Now we got blinkers. Yeah, do we need this? Nu slocknar det. Det är när man ställer lamporna på så far strömmen bort mitt i allt. Det där här pärlsulacken är under. Se nu är det något sen där strömmen på sig nu. Så mitt i allt så lyser det. Ja, men det tar det bara... Se nu kom det. Nu kom det tillbaka. Vad satan? Nej men det tar man. Nu är parken uppe. Pisan. Är det skick nu? Stäng av. Nu är strömmen borta. Ja, Nu tar det. Det var bara löst. det var ju liksom att det blev dit. Yeah, that's loose. These guys needs to be hooked up to the other steering wheel, but we have that in the other one still. And windows needs to be cleaned. Kinda dusty. Nu är main switchen bort. Kan man se de där lukarna under kan man fast den. Hur var de andra däcken? Det var lite smalare med samma höjd nog, 10-75. Nej, de skulle borde gå. Så då har man ju vara om det smäller, så har man vara. We might have spare back tires. Men det lyser nu. Men det är när man sätter strömmen på det in och så mitt i allt får det bort bara. Borde då? Det där. Så när man tar bort så mitt i allt ska man tillbaka. Jo, det är det huvudbrytaren. Huvudbrytaren falska eller något är det. Den är dålig. Det måste vara... Kommer du krångla ett hjul istället? De där tre, man måste dyka i och nästan det är lättare. Jag kanske får ena sidan lite men det är lättast att fara i med ligg på golvet. Then these guys need to be closed under here. You can let if you run like this then all the seats come out here. And it's not good. These need to be hooked up and these are like super tricky to get these guys to hook up here. That one did not hook up now I think correctly. It's kind of up there but it's not right. It's not right. Det här är nästan hooked up here. Nej, så ska det ska ut tillbaka. This, you have to push up and then put this underneath and then pop this up like this. It's kind of tricky here. I can hold this up. Now it's easier for you. If I hold this up, now I can lock it underneath and pop like that. It's easier if one guy does this and then the other guy does that. And now I might get this one. This one, with one hand, it's hard. Yeah, now that's and then the other one the same. This guy.
pretty tricky here underneath. Still pretty good access though. Och sen det här luftvipon, hur skulle det här ska vara uppe i? Den här, den är uppe och det är inte hela... Ja, den ska lyftas upp där. This guy needs to be... Ja, här. Nu är den uppe, nu är den fasta. Ja. Stenluckan kan man se, så det... Annars... Ja. All the hatches. Did you check the rock catching hatch we need to check? No park is on. Nu är parken uppe. Toimii det nu? Joo. Oh, it's working. It was definitely just maybe some trash or not a good contact on the light. Rock pocketing closed. Får den upp, ja. Är det några ärtor i igen? Lite ärtor ut, ja. Och kippa ut den bara. Rocker pocket. Prova ännu på nytt där. No, men inte orkar klättra upp igen nu tredje gången. Jag tror strömmen lossar. Det är nog när toimat två gånger stormar nu. Det var fel. Det var fel. Det var fel där med lampor. Det bromsljuset lyst. Men parken. Ja, men något lyst i alla fall. Och den där är stängd, ja. Det är ganska lite särligt bara så. Some adjustments before we start, then it should be kind of ready to go, other than the steering wheel and cleaning the cab a bit. And maybe switching the two belts. Parken. Det är klentråden ska. Det är femman ska lysa. Var någon ledning fel? Så där är fel ledning. Hur är det om det hade varit hela tiden sönder? Ja, det är hela tiden lyst automatiskt där, men inte man aldrig har varit på det. Nej, inte har man på det. Jag har inte lamporna på eller. Nu skulle det borde lysa. Rätt. Sätt main switchen då först. Det där klenledningen ska lysa där. Där är två. Där är ett bromsljus, men här är inte något bromsljus. Det byter man lamporna så de får sån här tarvig ut. Jo, nu lyser det. Nu lyser det, ja. Lyser femman. Jo, lite. Se där. Är det något fel då? Blinker, test blinker. Se hur mycket Blink åt höger. Ja. Ska blinka åt höger, ska sitta med det tar man nog så att nu. Lights are working. Men jag lade att de lyste svart. Ser det lika ut som det andra? Lyser lika. Lyser både rött och gult. Jo, det har varit på det andra. Det är på andra på något. Nej, där är ju bara liksom, det är ju bara en, där är inte bromspedal, så det är ju bara liksom. Jo, men ska man byta alla då? För det ska vara femma i parken. Det behöver inte vara det andra. Nu kan man bromsa, men när man bromsar så lyser det inte något. Här är inte sådär när man backar så pipar det inte. There's no backup beeper on this one either. The new ones, when you back up, there's like beep, beep, beep. No such thing on this.
Ja. Big worm here. What is this guy? Who's this guy? Creepy. Is it a butterfly or what is it? Big guy. Anyone who needs some protein, eat this guy. Dump him in the forest. Some sort of caterpillar. Det var ju visst klart. Ja, men det är bara liksom att det är ju bara en. Ja. Det känns nog också. Det är något större råttbo. Hej, det lyser hela tiden så kan det bli så hejt att det smälter plastik. Ja. Gör den exempel också. En blinkar. Ja. Annars kan någon dag man kan sen liksom byta ratten kan man putsa fönstren sen. Men här är det så att man kan ha de där lamporna uppe fast man inte har parken uppe. Nej, parken lyser där. Och sen hela halv. Och det är liksom, man måste gå på parken för Parken. att då framljusen ska ljusa. Så Jo, då är den där man, lisävaras. då är det man alltihopa när det är liksom framlamporna uppe. Jo. Klart att parken var. Och det är likadant. Ta det där pillen. Siinä är minä, tämä ei ole teettänyt. Där så kommer damm in ja. Det här är inte lika så jävla heller. Nej ja. Jag släpper farit sönder och Det körde emot. är sån där, det kostar någon 4 € en. Ja. Fyra. No way. Det var som. Men frålägg mig till parken och till flyget det där till parken och Nu visar båda. Nu är jordfäll. Jaha. Är det ledningen också? Det är ledningen också som ändrade bredden. Nej men det är jorden ska fara. Det är en ganska jävla ledning. Ja, det är så ledaren, det är damm emellan de så. Det här var lika kort. Man tror att det här var... Det annat där ju. Jo, det här var arretan. Det lyste lite. Så när man vänder på det här så lyste det och slutar alltid så det gjorde ledningen. Det ska leda över där. Det är lite det så det är dammar, det blir damm emellan de så leder det. Lite. Kärrorna skulle man kunna börja se lite. Trycken och sånt.
det är många alkuperäinen, kanske hela det här systemet byter tänker det Nej, men alkuperäisen. det är sådana tarvike. Sitten här är bara 2 ledningar, det skulle vara en jordledning. Gör det där bara till liksom, det måste leda. Det är ramen liksom. Så hade så lagat de förr, det gjorde man liksom. Ja. Nu är det till det 5 vatten. Det lyser nog. Så det visar jag. Det plåten ser ut som skulle hacka och hålla. Där är jord utan. Det är en ledning till jord. Men här det tar en bil till det är jord. Så visst har först lyst båda så får vi det annat i jord lyst båda lite. Det är lika som när någon har mol i perävan och sen blinkar åt höger så blinkar perävan åt vänster så man är alltid åt vilket håll far de månne nu. Det är ju den där Lite sekaisin. ledningar är som är ganska så. Vähän sekaisin. Det börjar nästan vara mat till. Jag vet, man skulle kunna hooka upp där klippan i den här traktorn. Ja. Och sen skopan loss och ta det där kärran ut därifrån. Men det kanske man tar det sen efter man klippt. Annars skulle man ta det ut så man får den där pallan att dra det bort om man skulle vilja ta dem. Pallar. Då skulle man börja rymmas det kärran, inte där så mycket pallar än om man tänker 2 kassar så är det bara så här höga kassar. Det skulle man börja rymmas det kärran. Kärran kan man blåsa lite ärtare nu. Det är väl sista ärtan som jag flyttar med här. Blow this one off. Peace out. And this piece is down there, it's missing. Yes. Då får jag ta snacksen och fixa lite eller vad är Felix. Inte kan det så länge om vi ska hooka upp det där nu först det före man tar matpassen. Ja. För den här är ganska färdig nu. Det är bara måste klippa först så får man till ratten nu. Can hook the tractor up to the mower already. Then we can at some point here mow the grass fields and then we can take the steering wheel from that tractor and put it in the combine also. You can unhook this both the bucket and this guy. Then maybe drive here, yeah, so it's gonna dump all the mud out. It's good that we drive here, then it's gonna clean the wheels. Det kan man sätta hiison, det var hio kanske bara ställa. Man ställde hiison, det var pusikkon här bara. Put the blade here. It was right, yeah, the blade was here. Here is pretty good. Here's also raspberry bushes coming up. I guess we can push it maybe even more backwards here. Somewhere so it's not in the way. Some leaves are already falling. It's kind of mostly green still, but yeah, I can see definitely some trees are dropping leaves.
I'm gonna put maybe the bucket first away, and then we'll take the blade from the backside and then hook it up to the mower. Not gonna mow today, but maybe even tomorrow or the next day we can mow the grass fields. Grass fields. Oh, there was some water in the bucket. Yeah, it did rain. Yesterday it rained like maybe 1 millimeter, and on Monday it rained like 10 millimeters. So now we don't want rain, so please no more rain this week. Would be better for the crops if no more rain, but I guess the 10 millimeter was fine. It's the ground was so dry, it kind of sucked it all up, so shouldn't be too bad. I think he unhooked the bucket already. Should be able to just drop it. Yep. Drop the bucket. We don't need the bucket now. Then we can put the blade we also don't need right now. Ja, inte så mycket, det går nog allt hittills. Så att det inte är väg. De går där är bra. Så var det först det här loss, ja. Sätt ner så tar jag först det här loss och sen lyfter man upp och sen fot ner och sen armarna. Så går det här lättast. Sätt ner så att jag får det här loss först. First this guy off. Där. Så det var det kulon därifrån, ja. Det här. Ja, den tar jag med dit. Här ska. Jag tar den sprinten, jag får alltid slaj på fingret. Jag tog inte allt för past. Lite. Där. Sen nu kan man lyfta där foten. Get the leg down.
Där, du kan sätta ner på nytt. Kommer de här loss. Sätt ner bara. Det kilar där. Eller kläm, det måste ju vara traktorn som klämmer det på traktorn. Va? Ja, men rulla traktorn framåt. Handbromsen bort. Där ner bara. Down boy, down! Det ploppar ut. Ser du? Ja, men det är nu bara neråt. Nej, men han vet jag måste komma till andra sidan Rex. I don't understand. Ja, men... Det är luftigt. Man måste ta framåt. Det var så här ser du, så måste du ta framåt. Där, nu är det, men nu bara neråt. Va? Måste man gå under, det för lågt. Jag måste en pölle under. Need a little piece underneath. I need this guy. Goes too low. Lift arms don't go low enough. Now it's at least high. Tässä borde vara rätt hög i alla fall. Nu. Där. Now we're loose. Så tar jag den där med det där, det ska vara det där. Och så går de här och jag måste ställa de här och att det far det där i fullt i kanten. Ja. This guy and then this guy, then we need the PTO, but we can put it on first and then drive up and put PTO. And just go down there, hook it up. Bunch of grass here. No, nu bara kör ner dit, fast. Jo, balls, ja. Don't forget our balls. But these ones can be here, I think. Or do we need these also? Everything except the pins. I guess we can put these here somewhere. Now we should have everything. All the parts. Det är lättast att skruva de armarna först, det där fullt ut.
Här måste fullt keep. This needs to be almost, åtminstone där till ser det ut som ska vara. Där kanske. Nu är det ganska max D och det här är max hi. Det tar emot där och det här, nu är det bara max D. Maxed out. Jag vill se om det är ungefär rätt bred. Ja. Det där går ditåt men det här går inte hitåt. Så det kan som, de här får vara för mycket hit det går. De går inte ditåt så kör med ditåt. De kommer hitåt vet du. Men de går inte, jag får inte, det här får inte ditåt med. Det här måste vara liksom, det får vara för mycket hit. Eller det får vara för mycket ditåt. Så man får fast. This one is kind of lining up. Nu tror jag att det går, ja. Det där är bra, this is pretty good. Lite bakåt ännu. Gå lyft nu. Looks good. Ja, uppåt bara. Yes, första gången. First. Then we can try to get this guy. First time that went that well. Usually some issues to get the sideway things. Then we need this guy. Oh, this can go back here. And don't leave fingers in between. Soon be grass cutting. Yeah, I think we're gonna cut the next few days before harvest. Before we start the other harvest. No, I don't know. This probably has changed. But if you lift up now, then I can get this hooked up. Or should we make it shorter first? Yeah, we have to go up and measure. It's getting closer, or is it getting closer? It might not flip because it's on the ground there. Now it's started. A little bit more. Now I can take this leg up. Then we can drive up there, then we can measure this. Big ass thing. It should be good to lift now. We don't have the hoses, but you can lift and drive up there, I think. Yeah, first lift that and then you can flip this. I guess I should I should lock it so it pushes it over more that way. And that was easiest by doing this one longer. But then it needs to lean over again. But this hose I can put. Where should this go? It was good in the joystick, so I can put it in the joystick once. It's easiest from there to get the really tiny movement from the joystick. So was it which? This one. It's pretty clean here. Of course, this is just in the wrong place. Now it's need to get the
oil drained out. But yeah, I should get it like pushed that way before I lift up. It might hit the tire otherwise. Maybe if you can drive forward so it leans over that way, then I can. It needs to be pushed that way all the way. Oh, there's a bunch of grass here. Also, these need to be thrown out so we don't. Otherwise, for sure, you're gonna mow those accidentally. These guys. Throw these to the side. Just had them underneath there. How's the greenhouse? It's growing like crazy in the greenhouse. Everything except the damn watermelons, which are for some reason not liking it. Now it should be good. Yeah, now I can make this longer. No, the other way. It needs to be longer. Yeah. It's still tight. We need to. Yeah, you almost need one guy to push. Maybe it's easier to drive up there, and then we'll drive up there. Then we can put measure this and everything up there. I think you can drive with it like this up there, or is it gonna hit the? I think it's high enough. Maybe you can lift it like a little bit like this if you get a little bit up, then you can drive up there. Just tiny movements. You need to switch from the head from the front loader. Yeah, now it's lifting. Now you can drive up there. Then we can check there, measure and check things. Nej, det tar inte in. Ja. Should be good to drive up here. Then we need to measure the length of the one thing and get it all checked out. No snart, ja, man kan sätta färdigt fast för det är ju något. Ja, ställ då, se om man får det åt sidan och där klämd. Dry up the oil we had there, oil spill. Some water flowing out from the underneath. No, nu är det regn och det blir nog största delen din är, ja. Ja. Se om man får kläm, du ska de där extra kekorna ska nu dit. Måste man köra hit att man får kläm det där åt där. Man kör hit och man får det där kläm dit åt sidan. Där. Om du tar lite neråt blir det bättre då. Här kom lite olja när jag klämde i det där så det lite läcker lite förbi. Ja, det ska. Jag måste så här så får jag skruva det här hit. Så det där lagar jag den kort, men det här ska nu längre. Nej, nu börjar det vara bättre i den. Nu börjar det bli just. Ja.
nu börjar det vara nästan emot. Kan det lita till ännu? Lita till ännu längre. Nu är det där mycket bättre. Det går så att lita ännu. Och nu tar det i där. Nu tar i där. Så då är det max då. Det där är emot. Ja, jag tror att det var tillräckligt mycket, men det behöver inte. Men det så mycket di som möjligt, bara inte det Och annars. det tar i där. Ja, no, det rajoittaa jo. Det är kanske inte så bäst att det rajoittar det. De här bälten, de ska bara vara lite här och 2 sen ska man få upp med här. Ja. Det där är liksom det här. Det är spännande. Ja. Men om man skruvar det här neråt. Det är spännande. Ja. Men de är nog ganska bra Det ska tror vara jag. en viss längd där. Nej, det här skulle röras en viss mängd. Jo. De skulle röras 2,5 cent. Och tog man så på den okej. Man lite kanske spänner mig. Nu tar det emot. Då ska det där emot. Det var det emot, det ska jag säga till. Att det är viktigt med. Det är så långt emot som det går. Det här ska borde vara nu. Är det fullt åt sidan nu? Nej, viktigt att det är med. Är det fullt? Jag tycker att det där var det brukar vara närmare. Nej, men det här tar i där. Så där, man ser det där armen var inte emot. Ja, det här tar först. Det här tar i. Det här rajottar först. Det går nu. Ja, Det då. är inte tillbaka. Det är inte spännande. Sen det här längden kan man se måttband. Det var så att när vi hade bakväskan det var lite extra. Ja, ner. Nu är det lite rätt. Nu är det bra. Nu är det långt som det går. Det Ja. tar i där. Ja. Nu ska vi ta det där. Det där vipstakikekkan, det Där, fast i det. slangerna fast. Ja. Det här är skickar på nästan. Jo, det var det där. Så slår ut. Det där är spännande. Ja. Och det andra slår ut. Ja, det slår nog om man far iväg för snabbt slår det ut. Det är lite för löst. Nå nästan ja. Jag ser på oljan. Det kan man säga. Förra gången såg jag med en Grestro. Va? Förra gången såg jag med ett Grestro. Nu kanske det är ungefär flat. Sätt ner den. Då är det kanske lite sådär. Sen måttband till det där. Jag kan ta en batupass. Jag drar lite framåt. Där. Oh yeah, we got measuring tape. Måttband till det där kan man se sen. Jag tror man får ställa det här fast det är ner. Vad brukar det här vara? Vad skulle det här vara nu ungefär? 67,5. Det är nog 65 nu här rätt ifrån. På mitten. Ja, så här. Ja, du mäter det så här eller så här rakt. Det är skillnad vet du, om man mäter liksom vet du, parallellt eller sådär. Men så som du har mätat tidigare, samma som det Det har ju här. varit så här. Och Ja. Det är ungefär 67. Kanske man lite kan vara längre. Alltså förra gången jag var så var det bra. Det var inte för mycket sådär. Det kan lite sådär. No, det är 2 centimeter. Ja. Ja, den är lättare. Den ska jag ta nu. Den ska jag nu. Det var den. Jag tänkte att nu har något fattat sen. PTO would be good to put. Otherwise nothing is happening. Kraftaxeln skulle vara bra. Annars lite nihket. Pitää vai kikkaa? Ja, det tog nog inte mycket sten förrän de går så att en stund. Men det är inte sten. Ja, då. Nej, när man kör yttre varvet så kan det lite mullna men alltså inte. Det är inte något stenar runt kanten. Nej, vi hör Det är yttre, att det far runt, att slamsan räcker. jag tror men i hörnen, de är inte vågar slå de hörnen, det är sten i hörnen. Det är sten. Ja. Och det är så mycket, det jorden är så mycket sådär upp där. För det är märken. Ja, nej men alltså jag
hörnen jag slide yttre och så är jag bara svängt sådär vet du. Så det går men det är ett hörne vågar man inte backa. Det är bättre med det där annars för det annars så smäller det och kollar det så. Jag nog med det annars sen nu ett år. Ja till sist sen ja. Ja. Får du det där det ska. För många klipper där stolparna kan man klippa ledningen. Ja det går med det annars bättre för det här slipper man inte sån här. Man ska inte ha ett par sen med till med det. Ja. Får du in det. Ja, det där skulle det där upp ju att man fick det. Det är lite eller jag kan wipa det kom lite nära till slangen fast. Måste man hålla den här under att få poppa i den. Där går det därifrån. Jag kan hålla det här ända. Så får du hålla lite där. Jag kan hålla det här ända. Hålla så nu får du fokusa på att slida in det. Sådär. Och där. Och sen det andra ända. Slide the PTO in. Sådär. Så var den. Och sen det att som håller det där stilla. So the shield doesn't spin. And then we can adjust this a little bit longer, but not much. Then it should be good. Good to go. I think the blades were sharp enough. Sen jag tar lite. Det är för mycket spänning på annars. Lift it up so we can get this adjusted. Man måste skruva till lika. Skulle det längre lite? Kortare. Nu blir det längre. Så här blir det kortare. Så här blir det kortare, ja. Nu är det lite kortare. Nu är det 67. Close. Det där kanske är. It's probably pretty good. Ja, förra jag klippt så var det helt bra. Ja. Så är den färdig. Kanske imorgon eller övermorgon börjar klippa. Yes. Ja, nu är det mat. Stäng av. It's probably good now for today. And we'll see tomorrow. Might go mowing tomorrow. Tomorrow or on Friday or something. I should check how the crop looks now. Because other than that we're pretty much done for today. I think we can buy the new belts for that one. Otherwise we should have all the stuff. Där är de där. Belten kan man köpa till det där. Jag ser ju sen ser ut ännu för den slutar. Se hur mycket det har blivit färdigare på några dagar åt. Been a couple of days since we checked this again. You can check. I don't see anything really green anymore here, so closing in. And the good thing is it's been really windy. Every day has been like this, like windy. So the dew goes out pretty fast. Now we just need the crop to be completely yellow. It's starting to look pretty good over there. I can see closer, but when you see
There were some that were still slightly green. Like of course when you drive in here there might be a few, but in general here you can see there's these, like there's a couple here, these are still like kind of green. But yeah, otherwise it's starting to look quite, yeah, the straw is still a little bit, but it's definitely getting there. Might walk there sometimes, check that, but it's definitely getting there. We can wait a little bit more, I think. Weather still looks good, so. But yeah, in panic mode you could harvest this now, but we're not in panic mode. Best to wait still, try to get it really dry. We can try to get some and put in the moisture meter, measure the moisture still. I'm sure if you take some of these that are completely done, then the moisture is probably pretty low. And the husks come off easy, so that's a good sign also. It rained a little bit, yeah. But it's getting there, like there's some, but there's not many, there's few like this. You can see there's green. Some green. Starting to get pretty like Getting closer. pretty ripe. Yeah, I think next week. It's pretty good. Now 1 week without rain, then this will be very good. Should be pretty dry to harvest. If we can get the combine in over the massive ant hills everywhere. Here's a big ant hill. Everywhere. Need to flatten it. It's in the middle of the road, yeah. Middle of the road. But yeah, some of this is pretty, but the straw is surprisingly green still. Up here it looks pretty yellow, but straw is kind of green still. Needs a bit more time. But yeah, it's probably going to be it for today. We'll see if we start mowing tomorrow or the day after that or something. And yeah, the other you can see from here, the other oats fields have even more green than this. So this we will start with this one. But yeah, still needs a bit time. But yeah, thanks for watching. And we will be back maybe. Yeah, but maybe even tomorrow, we'll see. We'll see how the weather looks like and how it's looking. But yeah, thanks for watching. Have a good day. And I'll see you guys next time. But harvest is definitely getting close now. We're not far away. I'm sure next week, if it doesn't start to rain every day. But yeah, see you next time. Great dawn bread, coffee in a jar, frost on the shed roof, keys in my hand. Massey 35, waiting by the birch line. Old paint fading, still stops on command. Oh yeah, red tractors in the pines, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line.
red tractors in the pine, working through the finished sky, from the valley to the ride, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Red tractors in the pine. Chat keeps yapping about my life like it knows my every move, but it never stacked up birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat and frozen, breath hangs wide in the air. I got belly under blankets and diesel in my prayer. Weather is the boss out here, not some screen, not some talking my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, but the weather is the boss. Red Massey hums at sunrise, tracks through slush and clay. Spruce line holds the hillside where the saw sings half the day. Skis lean by the back door, waiting on a clear blue spell. I read the clouds like scripture, more than any manual. Weather is the boss out here, not some screen, not some talking my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, but the weather is the boss. Frost, flood, hail, thaw, I just dance to what I'm dealt. Oh yeah, you can tell me what I should do, but this land decides itself. Weather is the boss out here, not some screen, not some talking my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, out on this finished cross. Yeah, yeah, the weather is the boss. Great dawn breath, coffee in a jar, frost on the shed roof, keys in my hand. Massey 35, waiting by the birch line. Old paint fading, still starts on command. Oh yeah, red tractors in the pines, working through the finished sky, from the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the
the pine. Rain dust dancing, sun breaks the fall. Black soil turning under steel and slaw. 165 holes through the low wet ground. 399 holes as the swans swing around. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 6455 the front of the line. Red tractors in the pines. Oh, yeah. Forest at our shoulders, fields at our feet. 4 old friends and a lifetime of weed. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the valley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 6455 the front of the line. Red tractors in the pine. Ooh, red tractors in the pine. Chat keeps yapping about my life like it knows my every move, but it never stacked up birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat and frozen, breath hangs wide in the air. I got belly under blankets and diesel in my prayer. Weather is the boss out here, not some screen, not some talking my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, but the weather is the boss. Red Massey hums at sunrise, tracks through slush and clay. Spruce line holds the hillside where the saw sings half the day. Skis lean by the back door, waiting on a clear blue spell. I read the clouds like scripture, more than any manual. The weather is the boss out here, not some screen, not some talking my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss, but the weather is the boss. Frost, flood, hail, thaw, I just dance to what I'm dealt. Oh yeah, you can tell me what I should do, but this land decides itself. Weather is the boss out here, not some screen, not some talking my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I toss,
lost on the shed roof, keys in my hand. Massey 35, waiting by the birch line. Old paint fading, still stops on command. Oh yeah, red tractors in the pines, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Rain dust dancing, sun breaks the fall. Black soil turning under steel and slaw. 165 homes through the low wet ground. 399 hauls as the swans swing around. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pines. Oh yeah. Forest at our shoulders, fields at our feet. 4 old friends and a lifetime of weed. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the valley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fine. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Red tractors in the pine. Jack keeps yapping about my life like it knows my every move, but it never stacked up birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat and frozen, breath hangs wide in the air. I got belly under blankets and diesel in my prayer. Weather is the boss out here, not some screen, not some talk in my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cuss, I talk.
Yes, I'm talking my ear. From the grain to the gray old moss. Clock says go, but the sky says stop. I plan, I push, I cush, I toss out on this finished cross. Yeah, yeah. The weather is the boss. Great dawn bread, coffee in a jar, frost on the shed roof, keys in my hand. Massey 35, waiting by the birch line. Old paint fading, still stops on command. Oh yeah, red tractors in the pines, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fire. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Rain dust dancing, sun breaks the fall. Black soil turning under steel and slaw. 165 homes through the low wet ground. 399 holes as the swans swing around. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the barley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fire. 645 by the front of the line. Red tractors in the pines. Oh, yeah. Forest at our shoulders, fields at our feet. 4 old friends and a lifetime of weed. Red tractors in the pine, working through the finished sky. From the valley to the rye, and the spruce that scrapes so high. 35, 165, 399, still pulling fire. 645 by the front of the line. Red tractors in the pine. Red tractors in the pine. Jack keeps yapping about my life like it knows my every move, but it never stacked up birch pile high or pulled a stuck rig loose. Long field flat and frozen, breath hangs wide in the air. I got belly under blankets and diesel in my prayer. Weather is the boss out here, not some screen, not some talking my ear. From the grain to the gray old moss, clock says go, but the sky says stop. I plan, I push,
some screen, now some talk in my ear. From the grain to the gray old moss,